idag ska vi köra en What's in the box challenge. Ja, det ska vi göra. Och jag har förberett lite grejer som Hilde och Greta ska få känna på. Så och står det i den. Ja. Är ni spända? Ja. Ja. Vi kör igång. Och Greta börjar. Och jag går in där. Du kan gå upp till där. Kan jag inte? Hon ska få börja känna på ett snöre. Är ni färdiga? Ska jag börja? Mm. Och vad är det här? Jag vet vad det är! Det var typ ett brunt snöre. Ja, rätt! Jag visste det. Bra! Jag kände på formen. Ska jag stoppa dig? Ja, kör på! Mamma, jag vet. Det här är broccoli. Bra! Så. Kan jag köra? Ja. Oliver. Ja. Rätt! Tycker du om oliver? Nej, det gör du inte. Oliver som är så gott. Nu ska hon få en innebandy. Ja. Det här är en, vet du, vad heter det? Tennis. En hockeyboll. Jo, det är det. Ja, men du är på rätt spår. Ja, bra. Bra. Ja, det är svårt att veta. Ball, en innebandyboll. Jag kände de här hålen. Jag trodde att det var lugnt. Men gissar du vilken färg då? Men det är, ja, det är ju svårt. Det kan man inte känna vad det är för färg. Man kan gissa. En grön. Du, nu är det din tur att gå in. Den här veto. Veto. En bebismussa. En bebismussa. Ja, varsågod. Jag hittade det. Jag tror det är till dockor, en dockmössa. Ja, bra. Bra. Jag kände på den här. Så, och så kände jag på armen. Så kände jag, kan du sätta på dig den då? Kanske. Vad fint. Den trodde jag skulle vara klurig. Nej. Vad ska vi ge Hilde nu då för? Nu ska hon få papiljotter. Ja. Det är sån här vi ser som rullar in i håret. Ja, det är det. Vad heter det? Vet du vad det är? Papiljotter. Papiljotter. Ja. Visste du det där först? Det är ett härligt namn, eller hur? Ja, men jag visste att det var sån här. Har vi rullsaker? Kolla hur jag får lockigt hår imorgon. Du får, du sover med dem där i natt, skulle du säga. Att det är lite ska jag gå med dem här till mamma? Ja. Greta ska få känna på kidneybönor. Fast det är nu kladdigt. Du gjorde så äckligt. Ska jag öppna dem där? Skjuta den där stora här idag. Bönor? Ja. Kidneybönor. Alltså ni är ju duktiga på att gissa. Eller så har jag valt för... Kan du äta det där? Alltså jag vill ha majsan i den där. Ja, tror du hon sitter stilla i lådan? Nej, jag sitter stilla i lådan. Vad är gott med kidneybönor? Det är ju gott, faktiskt.
Okej, nu är det min sista. Ja, nu är det sista grejen här då. Och det är Hilde som ska pissa. Okej, nu kommer sista grejen här. Det är Hildes och det är kokos. Jag är jätterädd. Vad är det där? Det precis slutar regna. Får jag så här, ta av mig och lukta på det? Nej. Jag måste känna på det. När jag luktar så luktar det lite kokos. Men det kommer inte vara det. Eller ska jag... Du som bakar, när du bakar så brukar du använda det här. Ibland. Nej, det känns inte spännande. Fast du sa rätt, det är kokos. Va? Ja, det är kokos. Kolla. Tänkte du på ris eller? Det är kokos. Jag vill ha. Bra jobbat. Ni var ju hur duktiga... som helst på det här. Eller har jag tagit för lätta grejer? Ja. Vi hade alla rätt. Ja. Jag får välja ut lite svårare saker nästa gång. Mycket och kladdiga. Och kladdigare saker. Det är mycket svårare med kladdiga. Vänta. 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 Okej. Håll det. Nej, håll det. Nu är det här tagg. Titta på mig. Nu ska vi fiska. Det är min. Det är något grönt där. Titta på dig. Och vad skönt, nu kommer kjolen tillbaka. Det har regnat i eftermiddag här nu. Och så kommer kjolen lagom till vi är framme här. Vad bra, perfekt. Det är så rogivande att fiska. Jag har bara fått napp. Rosa. Om Hilde själv får välja. Har du haft någon napp? Vänt. Åh, bra Grete! Är den tung? Nej, han satt fast. Nej. Han gick under bläcka. Jaha. Såg ni fisken ovanför ytan? Nej, men jag simmade. Det var typ en grå som simmade. Har du napp? Dra nu, för ni inte med. Du kan bara hålla en... Jag fisk! En liten fisk! En liten fisk! En liten fisk! Jag fisk! En liten mört! En liten mört! En liten mört! Jag har en liten mört! En mört! Hjälp då! Kan jag få den? Ja, kom då. Nej, men flytta på dig! Men kom här, kom här! Kom här! Men flytta på dig då! Få se! Det måste ju i det! Ja! Nej! Nej, det kommer ju dö annars. Nej, inte nacken, ryck inte nacken. Pappa, nej, gör inte. Sluta. Hilde vill släppa ut den igen. Mm. Jag vill släppa ut den. Den är här. Kan den inte vara här lite så länge? Jo, det var det jag tänkte. Det var en liten rackare. Den dödade vi inte. Nej. Jag ville hålla i den.
simma runt där. Jag vill inte hålla i den. Du vill klippa i den nu. Är ni oense om vad ni ska göra? Har ni inte. Nu vart han glad. Nu vart han glad. Men Hilde, du, Greta, du kanske får en egen fisk snart där borta. Jag biter igen, Hilde. Jag biter igen. Det kanske är samma fisk du får. Vänta lite. Vänta. Se vad du gör. Klocksnöre. Ja, vi får upp storgäddan. Se på den en liten. Vi borde ha med oss en hår. Vill det här köra en kiss? Men det är någon sån här liten rackare igen. Det här är en kiss. Nu har vi hittat en dagfisk. Jag kan ta upp den om ni vill. Så här. Pappa får napp nu. Pappa, fort den nu. Nej, om du får napp nu, då är det våra poäng. Nu har jag napp. Mamma. Vill du dra den? Titta, det var en abborre. Abborre! Vi fick en abborre. Abborre! Vi fick en abborre. Kan mamma filma? Ja. Pappa! Jag ska ta bort. Kom, ska vi kolla in en lekpark här borta. Här. Hinderbana. Var börjar man? Man kan ju börja vart man vill. Jag börjar. Och så går man ett varv. Du kan ju börja här där på stocken. Jag börjar på den här stocken. Vad bra. Men du stannar här, mamma. Eller så går du med oss. Jag går med er runt. Om man nuddar marken, då får man börja om igen. Vad kul! Det här kan vara så här, typ som en lina. Du får börja om här! Du får börja om på checkpointen här. Ja, den snurrar! Den snurrar! Ja, det var inte du med på. Snyggt! Nu grejer Hilde det också. Kolla nu. En gång runda till kanske. Ja. Du grejer det. Kom igen. Ja. Hilde, kom! Ja. Nu har vi fiskat klart. Och det blev 3 fiskar. Och Hilde och jag vann, tror jag. Den här fisketävlingen. Nej, jag och pappa. Ja. Nej, Hilde fick 2. Och jag hörde ju till Hildes lag. Så Hilde och jag vann den här fisketävlingen, tror jag. Men ni kan få en revansch i sommar. Ja, jag och pappa vann. Ja, okej då. Tack så mycket för att ni har tittat idag. Vi ses snart igen. Hej då! Hej då!